En riktigt god kväll till alla lyssnare, tittare och varmt välkomna till vårt webbinarium kring ägarskiften. Jag heter Kari Myllymäki, jag jobbar här på Concordia som företagsrådgivare och jag har min kompis med ikväll. Ja, Stefan Malm, Dynamo Närpes, jobbar med företagsfrågor och rådgivning där, yes. Och vi kommer att under kvällens gång träffa och få prata med, vi har två sakkunniga med oss ikväll. Vi har Max Ola från Kvevlax Sparbank, han är företagschef. Och vem har vi annars? Så har vi Päivi Kinnunen med från Finvera som är regionchef och jobbar också med de här frågorna. Och jag och Stefan, vi jobbar ju till vardags också med ägarskiften. Och en av ämnena som ofta blir diskuterade så är just finansieringen av köp av företag. Mm. Stefan, varför är det här så viktigt så att vi gör ett webbinarium kring detta? Ja, det har visat sig i de här företagsaffärerna att det kan vara en köpare som har en bra business till salu och man börjar fundera på att liksom avyttra det här företaget. Och det ska vara viktigt att man liksom får det här en ny ägare till bolaget eller affärsrörelsen. Sen så kanske man inte gör det här grundjobbet riktigt bra, utan man kanske går direkt till en bank och vi stöter liksom på kanske där och flera olika frågetecken och så vidare. Och det är ju det där vi vill få fram nu ikväll, att hur borde vi egentligen förbereda både banken, köparen, säljare på rätt sätt så att det går så smidigt som möjligt i hela den här processen. Och det är ju inte bara en gång som en företagsaffär har stupat så att säga på finansieringen, att köparen får inte finansiering. Så är det, alltså det är ju faktiskt på det viset att vi i dagens läget och vi diskuterar de här ägarskiftena och även generationsväxlingarna, så vi tar upp det ganska fort i vår rådgivning att det här ägarskiftet och det här växlingen av det här företaget så kräver en viss finansiering och vi börjar förbereda oss i tid. Det tar sin tid. Ibland så är det ju bråttom och då ska man oftast, brukar vi säga, då ska du dra öronen åt dig. Då ska man ta lite handbromsen på och fundera två gånger att varför det är så bråttom. Ja. Mm. Som sagt så jobbar vi med detta, jag och Stefan. Vi har också andra i Österbotten som jobbar och vi gör detta inom ramen för ett samarbete mellan de österbottniska utvecklingsbolagen och vi har alltså ett projekt inom vilket vi driver ägarskiftesfrågor i Österbotten för tillfälle och vi har alla fyra utvecklingsbolag med i projektet. Det är ju en bra styrka i Österbotten på hyvisen att vi har alla utvecklingsbolag och vi har ju flera möten här och månadsvis träffas vi, så jag tycker vi har en bra styrka i dagens läge gällande de här olika ägarskiftena, så jag tycker det är en bra grej att vi är med allihop här i Österbotten. Mm. Och det som vi märker här också att det är jättebra att vi har pejl från norr till söder, att vi håller kontakt och har pejl på vad som händer. Absolut, och mycket lätt för oss att diskutera det här, de här olika frågorna. Vi lär oss av varandra, vi också varje dag och vi det här kan hjälpa till lite på olika sätt, så det är nog en styrka att samarbeta på det viset. Mm. Inom projektet då, Sustaining Businesses in Österbotnia, så har vi då olika mål. Vi vill aktivera köpare. Vi har främst brist på köpare. Vi har säljare nog, men köpare har vi färre. Det märker vi ju att liksom att den här kontakten tidigare också i de här olika projekten och i vår vardag, så det är oftast det liksom det här köparen är inte så lätt att hitta, utan det är nog alltid den här säljaren som vi nästan blir kontaktade av först. Mm. Säljarna vill vi hjälpa att få företagen i försäljningsskick så att man har ett bra paket att sälja. Det är ett ganska stort jobb att göra det.
Sen har vi en hel del företagare i Österbotten som inte är väldigt begeistrade i digitala kanaler. Så är det ju att det här att vi antar vi kanske bara idag att allihopa ska följa med de här sociala medierna och vi antar liksom att allihopa ska få information, men det har ju visat sig många gånger att det material vi även har utprintat eller i printad form så underlättar för många och framförallt kanske de här ägarskiftesfrågorna så är ju många av den här ena parten kanske i en sån ålder så att man inte har varit så jättevan att jobba med sociala medier så det är också bra att vi liksom kan ta och printa ut och ge också printformat. Mm. Ja. Sen jobbar vi tillsammans med andra aktörer kring ägarskiften. Vi har banker och bokföringsbyråer och så vidare som har att göra med ägarskiften. Och sen så försöker vi också säkerställa den svenskspråkiga informationen kring ägarskiften. Så att alla har möjlighet att ta del av den. Mm. Ja, och så tänkte vi förstås att vi har ju en form av potentiella köpare här. Också i de här jätteunga generationen och den här jätteunga generationen så är ju van vid andra hjälpmedel än vad vi har haft hittills där. Så att vi måste också rikta in det här av våra tankar kring de här som går i köpartankarna och nu testar vi också podcasts här och kommer att efter julen börja släppa dem också att vi belyser det här ämnet från lite olika vinklar. Sen Kari, har vi jobbat med någonting som man på fackspråk ofta kallas för due diligence. Vad betyder det? No, det är egentligen en minneslista för granskning av företag, till exempel vid en företagsaffär. Att vad behöver du ta reda på när du vill köpa ett företag? Och den här listan kan också användas av säljaren. Att vad behöver jag ta fram? Så att jag kan ge en bild av vilket skick mitt företag är i. Yes. Så en granskningslista för företag kan användas av både köpare och säljare. Finns att laddas ner på hemsidorna från alla fyra utvecklingsbolagen i Österbotten. Ja, vi hoppas att det där kommer till nytta i många sammanhang. Tror jag säkert. Ja. Så är det ju också på Hevis att det här har vi konstaterat att vi har en hel del företag till salu och vi kan på Hevis också de som är i offentlig försäljning så där kan vi tipsa varandra och Kari kan ha köpare och vi kan ha en som vill sälja och där diskuterar vi också kontinuerligt att hitta vi matchmaking däremellan. Och förstås en jätteviktig grej av allt jobb vi jobbar med inom projektet så är att all information som vi har nu gällande ägarskiften så kommer alla till godo och till nytta. Och vi har allt från de här nyföretagscentralerna, utvecklingsbolagen som ger sin rådgivning, bokföringsbyråer, banker, VM startat sådana här olika nätverksträffar för att informera om det här ämnet och håller också dem med i den här diskussionen så att vi får den här samma informationen spridda åt alla partner som är någon gång med i den här företags- och ägarskiftesbytet så att säga. Och sen har vi en målsättning att vi inom det här projektets ramar också skulle vilja hitta en form av en mer gemensam vägkarta för hur de här ägarskifterna i framtiden kunde vara mer liksom en process. Att idag har vi den uppfattningen att någon börjar med banken, någon börjar med sin bokförare, någon kommer till utvecklingsbolaget och diskuterar de här frågorna och där har vi en hel del till hjälpa till med också att vi har verktyg. Och vi bättre förstår processen. Och den här kartan finns egentligen redan också att hämtas från utvecklingsbolagen. Vi har den så gott som klar. Gjort en processbeskrivning på köpet och försäljningen av det här. Ja. Yes. Och vi är då ett gäng som jobbar här i Österbotten med de här frågorna. Concordia, Jakobstad, Vaseki, Vasa-regionen, Dynamo i Närpes och Kristinestads näringscentral i Kristinestad så jobbar med de här frågorna. Här på bilden hittar du våra kontaktuppgifter. Gå in på våra webbsidor också. Där hittar du oss. Lite praktiskt ännu då innan vi ger över åt Max och Päivi. Kvällens webbinarium debandas. Därför att då finns det också möjlighet att titta på det i efterskott. Det kommer att finnas tillgängligt på våra webbsidor via YouTube-kanalerna som vi upprätthåller. Så att där
kan man hålla utkik. Där finns från tidigare också andra webbinarier, så där i samma grupp kommer det här att finnas. Mm. Frågor, så ni får jättegärna ställa frågorna efter att vi har haft de här presentationerna. Vi tänker på det viset att ni vill säkert kanske någon skriva i chatten, och vi har också med vårt tekniska stöd idag, Pia. Orkola Löf här, som kommer att assistera oss med de här, och också det här, man kan sätta dem också det här och sätta upp en hand där då och fråga fritt också om man tycker att man vill hellre göra det på det viset. Så vi har bra hjälp av Pia där också, men ni kan fråga direkt efter de här olika inläggen av både Max och Päivi här. Och så får vi ta lite frågor på slutet också, vi som har jobbat med de här frågorna. Ja, sa du det redan att Pia lovar att läsa upp de här frågorna som kommer till chatten. Ja, det ska, nej, bra du påminner. Vi har inte koll riktigt nej, vi på det här när vi ser annat. Därför förlitar vi oss på Pia. Ja så att flitigt med frågor bara. Det är ju därför vi är här ikväll, att vi ska ta reda på. Ja, börja fundera nu redan nu. Vad man vill fråga, så sätter ni in dem där vart efter. Ja. Och det kan vi säga ännu innan vi ger åt Max som börjar av våra gäster, att vi tror att det kommer att finnas ganska många företagsaffärer i Österbotten här i framtiden. De flesta studierna nu som man tar fram, och man kan ju aldrig 100% liksom för ett, liksom ett studiematerial som täcker all, men de flesta studier tyder ju på det att inom de här nu 5 åren som kommer, så var tredje företag så har någon form av funderingar på antingen någon ägarbyte eller generationsväxling. Så att det är en otrolig mängd företag om vi tar på ett tidsspann på 5 år. Och jag tyder på att vi kommer till få många företag till salu, och de som redan idag kontakt oss ser vi är många. Och sätter vi det här i österbottniskt perspektiv, så betyder det alltså flera tusen företag som kommer att vara till salu här inom en 5-årsperiod. Så jobb finns, många möjligheter finns. Vi har ett väldigt aktuellt tema ikväll, tycker vi. Finansiering av företagsaffärer. Och nu är det dags för oss att ge vidare här från studion till kvällens första gäst. Från Kvävlax Sparbank har vi då företagschef Max Kula, och vi ser att du redan är på gång där på plats i din egen studio, Max. Så välkommen med, och varsågod och ta över. Tack. Och kväll även från min sida och alla åhörare. Precis som nämndes, så jag heter Max Kula och jag jobbar som företagschef här på Kvävlax Sparbanks kontor i Vasa. Tanken är nu att den här kommande timmen tillsammans med Päivi Kinnunen på Finvera gå redogöra för hur finansieringar ägarskiften kunde ske och vad som ur en finansiärs synpunkt är viktigt. Varje ägarskifte är förstås olikt, men samma skulle jag säga gäller nog för alla, att ett bra grundarbete gör att den här finansieringsprocessen framskrider smidigt. Och jag tänkte nu först dela mitt material och visa att hur en sån här finansieringsprocess åtminstone här i vår bank framskrider. Vi ska se om vi får det här delat. Och då ska vi se om vi kommer neråt, så där. Hur startar den här processen? Nå, den startar med att köparen ska begära företagets officiella bokslut och så färsk mellankörning som möjligt. Gärna flera års bokslut, helst 3, 4, 5 års bokslut om det bara är möjligt. Och tanken är ju att från de här boksluten då kunna se i vilket skick det här företaget är som man tänker köpa. Hur ser den här utvecklingen ut? Hur har den varit? Har omsättningen stigit de senaste åren? Om den har sjunkit, så ska det förstås utredas varför har omsättningen sjunkit. Om omsättningen har stigit, så ska det också utredas varför omsättningen har ökat. Kan det vara pandemin som har gjort? Vissa bolag har faktiskt gått bättre än under pandemin. Vissa har haft det jättetufft. Så sånt här behöver man kunna kolla från de här bokslutena. Efter det så rekommenderar jag att man då kontaktar någon företagsrådgivare på
på de här utvecklingsbolagen för att göra då en sån här affärsverksamhetsplan. Och den här affärsplanen borde då omfatta åtminstone då uppgifter om det här köpobjektet, vad man tänker köpa, vad det här företaget sysslar med, var det verkar, vad är det här företagets styrkor och svagheter. Sen egna bakgrundsuppgifter, vad är ens egen skolning, vad har man för kunskaper, vad har man för meriter och styrkor. Sen vill vi gärna ha en redogörelse över konkurrenssituationen. Hur har den varit? Hur ser den ut för det här företaget? Finns det nya konkurrenter på kommande? Hur ser man på saken om till exempel på 3 års sikt, 5 års sikt? Sen ska man fundera på det här finansieringsbehovet. Vad begär säljaren för det här företaget? Vad är man villig att betala för företaget? Och vad kan den egna andelen vara av den här köpesumman? Sen bör man göra en lönsamhetskalkyl för att se att vad är det företaget som avkastar? Varifrån kommer den här lönsamheten? Är det från någon viss produkt eller tjänst eller är det från företaget som helhet? I den här verksamhetsplanen bör det också finnas en budget för åtminstone 3 år framåt. Går vidare. Sen för oss finansiärer är det viktigt att veta då att tänker man köpa den här verksamheten eller tänker man köpa aktierna, alltså aktiestocken. Ofta kan det vara så att säljaren vill sälja aktierna men köparen vill då köpa verksamheten. Men det har betydelse hur det här köpet görs för att man ska då kunna bygga upp ett sån här finansieringspaket. Sen ska man då fundera på egen andel och precis som då man köper en bostad eller placeringsbostad eller villa eller någonting så bör man alltid ha en egen andel. Sällan finansierar vi 100% av ett sådant företagsköp att någon egen andel bör man nog ha. Och sen också någon slags säkerhet att ställa för det här lånet man då anhåller om. Sen kommer man till banken och diskuterar. Vi kan då sen kontakta Finvera som eventuellt då kan ställa upp med den här säkerheten för det här lånet. Vid behov så ordnar vi en träff med Finvera. Vi kan begära att Finveras representant kommer hit till banken och vi tittar tillsammans på det här upplägget för att spara tid att inte vi bollar kunden, köparen fram och tillbaka mellan oss utan vi sätter oss vid samma bord och funderar på det här upplägget och vilket skulle vara det bästa alternativet att köta den här affären. Sen kan banken då göra den här borgensansökan till Finvera och när banken och Finvera har gjort beslut i ärende så sänder vi sen skriftliga offerter om beslutet är positivt åt kunden. Och kunden kan efter det här då sen, alltså utan att förbinda sig då gå igenom dem och avgöra om det här upplägget då kan accepteras. Om man då accepterar upplägget och våra offerter så är nästa steg att kontakta en bokföringsbyrå och be dem hjälpa till att bilda bolaget, kanske göra köpebrevet, göra eventuella aktionärsavtal och sen efter det kontaktar man också ett försäkringsbolag för att då göra lagstadgade och sådana frivilliga försäkringar. För att det här förutsättningar då ändå för att få den här finansieringen är förstås att man ska ha rena då kreditupplysningar. Det är åtminstone för oss här i banken viktigt. Sen ska den här verksamhetsplanen man uppgör så ska vara realistisk. Och sen det som också påverkar möjligheterna för lån är ju den här företagarens då egna andel och de säkerheter man är då villig att ställa för det här lånet. Sen här på banken så försöker vi då se på den här branschens risknivå så det var lag och branschens framtidsutsikter. Tidigare kundförhållande är givetvis då en fördel och försnabbar den här beslutsgången. Men som det kom fram här i inledningen att vi rekommenderar nog att man inte ska ha för bråttom utan sätt tid på det här grundarbetet. Det blir sällan sämre av att man tar sig tid och gå igenom de här
papprena och det finns hjälp att få. Här är nu då en checklist på det som vi då i banken önskar att man har med sig då man kommer till mötet hit i banken. Ofta hör man kanske eller får man den här frågan, någon kontaktar och säger att hur mycket är ni villiga att finansiera om jag köper ett bolag och på hur lång tid kan jag få den här finansieringen. Men vi här på banken, så vår uppgift är ju att utreda den här betalningsförmågan och se till att kunden inte har ett för stort lån utan ett sånt lån som man kan leva med, som är tryggt och som gör att det också blir lite pengar över sen på konto så att man kan göra mindre också investeringar utan att genast behöva vara i kontakt med banken. Och så ska ju också pengarna räkna till en skäl i lönen. Företagare gör ju oftast långa dagar i början och det är klar sak att man ska också få en skäl i lön för den här arbetsinsatsen. Det här är nu närmast vad jag tänkte berätta, hur den här processen går till i vår bank. Och jag tror att Päivi om en stund också kommer att ha några exempel och visa hur sådana här egoskiften kan finansieras. Välkommen på diskussion. Tack Max. Tackar. Tack. Vi kommer att återkomma för diskussion snabbare än du tror här om en liten stund efter att Päivi har hållit sin presentation. Då ska vi prata. Jag och Stefan har redan skriver våra papper fulla med frågor, men det finns säkert många andra också som vill fråga, så vi hoppas att vi får en livlig diskussion sen senare. Det här var då alltså bankens representant och nu kommer då Päivi Kinnunen från Finnvera. Och Finnvera och banken märker vi ju ibland att det är lite sån här samarbetspartners som tillsammans hjälper företagare, blivande företagare. Jag tycker allt är viktigt då vi diskuterar finansiering att man går igenom de här möjligheterna som finns med banken och framförallt den Finnveras roll som Päivi berättar om. Så det kan vara faktiskt för många företagare första gången man hör när man kommer in till oss att det finns Finnvera. Men det ska vi få höra mer av Päivi här nu, vad det betyder i praktiken. Mm. Bra, ja. Då ger vi över Päivi, varsågod, så återkommer vi till frågor och diskussion sen efter det. Mm. Tack, god kväll för min del också. Jag heter Päivi Kinnunen, jobbar här på Finnvera. Och jag tänkte nu lite först att jag ska berätta er vad Finnvera är egentligen. Så nu jag hittar min presentation. Syns väl. Ja. Syns bra. Yes. Okej. Finnvera är ett sådant statligt specialfinansieringsbolag som erbjuder lån, borgen och exportgarantier. Och vi kompletterar finansmarknaden och inte konkurrerar med bankerna. Vi delar den där risken med bankerna. Vi finansierar våra kunder i början av företagsverksamheten, också i tillväxt- och investeringskede och erbjuda lösningar för export och internationalisering. Vi har ganska betydande roll i genomförandet av ägarbyten. Vi har nu årligen deltog upp till 1000 företagsarrangemang och vi har ungefär 26 000 kunder. Och i fjol har vi beviljat inhemsk finansiering på 1,5 miljarder euro. Och Vasa, vi har kontor här i Vasa och vi hör till Västra Finlands region, liksom det här Björneborg och Åbo. Och här ser ni våra finansieringschefer. Här ser ni Anders Eriksson och Stefan Talus och jag. Vi sköter mest alla de här kunderna alla de här kunderna här på Österbotten och i mellersta Österbotten. Och Tom Siegfrieds, han sköter mest av de här internationella kunder. Men man kan ta kontakta mig eller Anders eller Stefan om man har någonting man funderar eller då är det Max som kontaktar oss, någon av oss.
Och sen jag berättar lite om Finnveras kreditpolicy. Såna prioriterade områden är nya, växande och internationaliserande företag. Och vi finansierar ägararrangemang, investeringar och samt finansiering av inrikes- och exportleveranser. Och de här klimatvänliga projekt är mera igen hela tiden på kommande. Och sen vi kan finansiera också med det här Business Finlands företag med särskilda tillväxtpotentialer. Målföretaget är ett SMF-företag som bedriver näringsverksamhet. Och företaget har förutsättningar för lönsam verksamhet och också betalningsförmåga. Finansieringen riktas till ett område med marknadsbrist och Finnveras finansieringsandel kan vara högst 80%. Och vi förutsätter också en sån tillräcklig självfinansieringsandel som bedöms projektspecifikt. Och Finnveras lån och borgen kan endast användas för ett företags nya finansieringsbehov. Finnvera kan inte vara företagets huvudfinansiär och den där finansiering grundar sig i första hand på en bedömning av företagets kreditvärdighet. EUs bestämmelser om statlig stöd begränsar också Finnveras verksamhet. I projekt under 100 000 euro tar Finnvera inte andra säkerheter än företagarnas eller moderbolagets proprieborgen. Vid skulder på högst 2 miljoner euro kan finansieringen beviljas med sekundära säkerheter. Och målsättningen är att trycka livsduglig företagsverksamhet vid störningar på marknaden. Och den här har vi sett nu just under den här coronapandemin. Då hade vi riktigt sån en stor och viktig roll under den här pandemin. Och sen den här finansieringen. Det är banken som ofta fungerar som källa till främmande kapital. Sen det finns också såna finans- och försäkringsbolag som erbjuder juniorfinansiering. Finnvera har också sånt produkt kallas tillväxtlån. Och sen det finns nog källor till eget kapital, det är egna medel, family, fools, friends och så vidare, investerare, kapitalinvesterare. Och sen det är också ganska viktigt det här säljarens roll. Säljaren kan också återlåna det här köpesumman eller en viss del av köpesumman tillbaka till bolaget eller ge betalningstid. Och sen vi finansiärerna, vi tar inte direkt ställning till det här priset. Det är mer sådana avtal mellan köparen och säljaren. Men vi måste ta ställning till om köpet kan finansieras med den här finansieringsstrukturen. Och sen viktig fråga är, kan företaget betala skulden med intäkter från affärsverksamheten och hur mycket det finns osäkerheter? Och varje affär är unik. Sen det finns de här faktorer som underlättar finansieringen. Just det där affärsverksamhetens förutsägbarhet, hög självfinansieringsandel och lägre köpeskilling. Och de där faktorer som försvårar är just det där affärsverksamhetens oförsägbarhet, hög skuldsättningsgrad och högre köpeskilling. Med den här bilden kan man lite fundera på det där lånepotential och sen kanske den här självfinansieringsdelen. Om man tar först den där omsättningen och drar bort material, tjänster, personalkostnader, övriga rörelsekostnader, finansieringskostnader, investeringar och så vidare, så får man det här fritt kassaflöde. Det är sån potential till låneamorteringar och dividender. Och om man tar det här exempel där i rutan så det här
Till exempel om det här fritt kassaflöde är ungefär 60 000 euro. Så, och lånetiden kanske 5 år. Så det betyder lånepotential på 300 000 euro. Och om köpesumman är 500 000 och man kan självfinansiera 200 000 så det gäller det här, alltså lämna det här lånepotentialet på 300 000 euro. Det är ganska viktiga också att räkna det här, hur man tänker att det kan betalas bort och hur stor summa man behöver egna pengar. Och de här förberedelserna ska inledas i god tid. Och sen just igen det här självfinansieringsandel. Och vi bedömer både köparen och föremålet för köpet. Köpesumman ska vara motiverad. Och de kommande årens investeringsbehov bör beaktas. Det är inte endast det där köpesumman och att man behöver finansiering. Det är också möjligen de här maskinerna som måste förnyas och så vidare. Och vi rekommenderar alltid att man använder någon slags sakkunniga människor att göra kalkyler, fundera den här köpesumman, göra avtal, beskattningsfrågor och så vidare. Och det där fast det lite kostar att använda någon sakkunnig, så det är mera en sån där försäkring än bara sån kostnadsposten. Köparen och säljaren har alltid delvis motstridiga intressen, så båda gör klokt att i åtminstone i någon utsträckning anlita egna sakkunniga. Och uppgifter som behövs för behandling, det är de här samma som Max just har berättat. Det är de här bakgrundsuppgifter och bokslutsuppgifter och prognoser och affärsplan och så vidare. Och sen också uppgifter om det planerar ett köpe, är det aktie eller förvärv av verksamhet, köpesildning, centrala villkor för köpe och så vidare. Och sen uppgifter om den planerade finansieringen, bland annat självfinansieringsandelen, dess villkor, andelen främmande kapital, maturitet och så vidare. Och Finnveras finansieringsbeslut baserar sig på kreditvärdighetsbedömning. Köpeobjektet ska vara lönsamt affärsverksamhet. Köparens förmåga att ta över verksamheten och den främmande kapital som tagits för betalning av köpesumman ska kunna betalas bort inom skälig tid. Och den här betalningsförmågan får inte enbart grunda sig på framtida tillväxt. Lånets maturitet är i allmänhet från 3 till 7 år. Finnveras finansiering sker mot vederlag. Och finansieringen grundar sig i första hand på en bedömning av företagets kreditvärdighet. En sund finansieringsstruktur och balansstruktur efter köpet. Det kräver det här tillräckligt självfinansieringsandel. Några finansieringslösningar. Finnvera borgen kan användas. Vi kan borga det här företaget. Och andelen i regel är 50%. Men när det gäller sådana mindre köp kan vi borga upp till 80% och den där ansökan kan göras av en bank eller kund. Sen det här Finnveras tillväxtlån som är så kallad juniorlån. Så minimibeloppet är 500 000 och då är det 30% av behovet. Själv måste man finansiera 20 och banken 50%. Och ansökan görs av företaget. Och Finnvera har ett sådant personligt lån som kallas företagarlån. Och det här lånet kan användas endast för aktieköp eller att de här pengarna placeras i aktiekapital eller i fond för inbetalt fritt eget kapital. Och ansökan görs av företagaren.
Det här företagarlån så passar utmärkt till exempel vid ägarbyten. Låntagaren ska äga minst 5% av målbolaget. Låntagaren arbetar i bolaget eller är styrelsemedlem eller verkställande direktör. Låntagarens personliga ekonomi är i skick och hen har tillräckliga förutsättningar att återbetala lånet. Lånets belopp övervägs från fall till fall och minimibelopp är 20 000 euro. Referensränta är 6 månaders euriborränta plus fast marginal 3,75. Och sen vi debiterar också sån engångs expeditionsavgift. Här har jag ett sånt exempel var köpesumman är 70 000 var affärsverksamhetsförvärv och görs så att köparen är ett verksamt bolag och med plus det här köpesumman behövs också driftskapital på 10 000 euro och det är löst nu på det sättet att företaget har självfinansieringsandel på 15 000 euro och banken beviljar lån på 65 000 euro och Finnvera borgar 50% eller 80% beroende av det här, hur mycket banken behöver säkerheter. Det är en möjlighet att finansiera ett sådant förvärv. Sen har vi här en aktieaffär var köparen är en privatperson och behövs också driftskapital på 30 000. Det här är löst på det sättet att Finnvera beviljar företagarlån för köp av aktierna 80 000 och sen banken beviljar det här banklån på 30 000 euro för företagets driftskapital. Och Finnveras, med det här Finnveras företagarlån man köper aktier och det här nyt ägarförhållande kan vara till exempel 100% eller 60% eller mindre. Och banken använder någonting annat som säkerhet så att det är inte Finnveras borgen här. Åtminstone inte i det här bilden. Och sen har vi aktieförvärv där köpare är ett fungerande företag. Och det här totalprojektet är 3,5 miljoner euro. Aktieförvärv på 3 miljoner euro och investering på 500 000. Självfinansieringsandel vid aktieförvärv är 20%, alltså 600 000 direkt från egen kassa. Då banken beviljar lån på 2,4 miljoner euro för förvärv av aktier. Och Finnvera ger borgen på 50%. Och sen banken beviljar också banklån för investeringar på 500 000 euro. Och Finnvera beviljar borgen på 50% för båda krediter. En möjlighet att bygga upp sånt finansiering. Och här har vi sånt aktieförvärv på 2 miljoner euro. Köparen är under bildning varande bolag med 5 delägare och självfinansieringsandelen är 500 000. Delägare A, C och E. Finnvera beviljar åt dem företagarlån på 80 000. De har från egen bankkonto 20 000. Så det blir var och en satsar till under bildning varande bolagets aktiekapital 100 000. Så det blir totalt 500 000. Men det här delägare B och D, det är investerare, så det där kan finansieras med Finnveras företagarlån.
Men tror jag kan alla de här investerare brukar ha så mycket pengar i kassan så att, eller upp på konto så att vi inte ens behöver någon finansiering. Så sen banken beviljar lån på 1,5 miljoner euro för köpe och Finvera ger borgen på 50%. Och sen det används också det här 500 000 som självfinansieringsandel. Och då kan det göra sådana aktieförvärv på 2 miljoner euro. Och sen här har vi, man kan alltid ringa till vår rådgivning. Det finns också sån svenskspråkig telefonnummer här i mitten ser ni. Eller telefonväx eller chatbot och fråga. Om det finns några frågor vad ni vill fråga. Och mera information kan hittas i Finveras hemsida. Och sen det där rådgivning också. Ja. Och också bland annat av Nyföretagarcentral, näringsbolag, företagarorganisationer, bokföringsbyråer och så vidare. Också från hemsida suomi.fi och vera.fi. Ja, tack. Det var allt för min del. Tack Päivi. Intressanta saker som du visar där. Och vi kommer säkert också här att ha lite frågor. Nu har vi alltså sett lite hur det ser ut ur bankens synvinkel, hur det ser ut ur Finveras synvinkel när vi pratar om finansiering av företagsaffärer. Och nu då vänder jag mig till våra lyssnare med har ni frågor så nu är det dags att ställa dem antingen via chatten eller via mikrofonen eller ja, hur ni vill göra det. Så att varsågoda, nu är det dags att fråga allt vad ni har funderat på kring finansiering av företagsaffärer. Har vi Pia någon på chatten ännu som har ställt frågor? Nej, ingen har vågat ännu, så ni får köra era förutbestämda frågor. Ja. Kan vi köra? Vill du börja Stefan? Ja, jag tänkte här, vi såg jättefina modellen här med som Päivi och Max presenterade här. Men sen en sak som kommer också ibland emot att den här gamla säljaren och den här tidigare ägaren av det här bolaget så vill vara med och finansiär på något vis. Vad tycker ni Max och Päivi om det här idag? Den som säljer bolaget är med som en form av finansiär. Hur ställer ni till det här? Vad är era åsikter? Plus minus? No. Kanske jag personligen tycker mera minus att om inte den här säljaren har direkt något att han är mentor eller på något vis hjälper till här i starten så kan det ibland vara lite problem att en ung företagare som tar över har helt andra idéer hur bolaget ska utvecklas än kanske den där stagnerade kanske företagaren som säljer just för att han ska bli pensionerad så. Från och till. Ibland kan det vara förstås svårt att hitta den där säkerheten. Och då kan det vara precis som Päivi nämnde här att den där säljaren kan ha den där avgörande rollen att de lämnar en del av köpesumman inne, ger betalningstid, kanske återlåna någonting. Att det finns sådana fall. Men ska vi säga sådana mindre företag så kan det många gånger vara bra att man helt enkelt betalar och går vidare med sina nya idéer och så vidare. Men det finns inte riktigt någon exakt svar på det där. Från fall till fall. Kanske det är mest just när det gäller lite större köpesumma så ja. Det har ganska betydande roll i så fall. Så är det. Att man behöver inte finansiera så pass mycket. Precis. Ja, det här kan väl räknas som så att säga egen finansiering också ifall att en säljare kommer med och satsar så att säga tillbaka en del av köpesumman. Så räknas det då som egen finansiering? På något sätt, jo. Ja. Vi har fått en fråga från chatten. Där frågar man att är det samma regler som gäller för finansieringen om man köper företag utomlands?
Vad säger ni där, Max och Päivi? Har ni erfarenheter av att någon köper företag utomlands? Hur går ni till väga då? Egentligen så åtminstone vi på Kvelak Sparbank så nästan tackar nej. Vi profilerar oss som en lokal bank som verkar med kunder tillsammans på det här området som nu vi alla är på. Sen om vi ska finansiera någonting utomlands, det är jättesvårt att veta hur ser marknaden ut där, hur ser kunderna ut där, hur ser beskattningen ut där, vad är riskerna? Så det är väldigt, väldigt svårt det där. Jag tror att jag säger pass i den frågan. Mm. Kanske Päivi har erfarenhet? Nej, det har jag inte heller. Nej. Okej. Okay. Mm. Okay. Då får vi gräva vidare på den frågan. Mm. Jag tror att det kräver ganska mycket självfinansiering där. Att ja. Förstås, företagsköp sker ju också över gränserna, men där kan just vara den där svårigheten. Att det ska nästan från kassan göras eller med hjälp av andra investerare. Men det är svårt att vi kan ju inte heller ta utländska säkerheter som pant, utan det ska vara sånt som finns här lokalt. Mm. Mm. Då ska jag ställa en fråga. Vi har ibland märkt att banker hellre finansierar ett företag än en privatperson. Jag vet inte om det här stämmer, men jag tänkte fråga dig, Max, att är det så att ni hellre finansierar till exempel ett aktiebolag som köper ett annat aktiebolag än att ni finansierar en privatperson som köper? Och oftast är det faktiskt så, för att om man köper aktiestocken i ett gammalt bolag så man får ju med sig allt. Det kan vara gamla skatteskulder, det kan vara något ofördelaktiga avtal och så vidare. Så därför så är det många gånger kanske lättare att man då gör det här verksamhetsköpet. Man bildar ett nytt bolag och köper över verksamheten. Men till exempel i många sådana här generationsväxlingsaffärer så kan det vara helt okej att man köper aktiestocken. Åtminstone i sådana här kanske mindre affärer så är det helt okej. Men det är oftast kanske lite lättare att finansiera verksamhetsköp. Sen förstås om man då finansierar den här privatpersonen som givetvis kan göras, så ska ju det där privata lånet sen betalas med pengar som kommer från företaget. Så då ska man först betala skatt på de där pengarna man tar ut och sen ännu betala på sitt lån. Så då försöker vi i sådana fall då finansiera det här köpet på det sättet att man avkortar på det privata lånet då till exempel årligen med kommande dividenduttag. Men har man lånet direkt i företaget så är det många gånger lättare. Mm. Sen det finns också den där synpunkten att vi kan inte garantera det här privata lånet där på bankens sida. Så att om de har finansierat bolaget så är det möjligt att garantera att få det här Finveras borgen. Finveras hjälp tar ganska hastigt slut. Vid 100 000 om det är en ägare så är det högst det där. Mm. Eller egentligen är det väl 80 000, man ska ha 20 själv. Så att. Men från fall till fall. Från fall till fall. Bra. Då kan man komma in till oss och grunda ett AB. Så. Ja, då tar vi det. Absolut. Det blir egentligen en ganska bra fortsättning på min fråga här. Att Päivi var in på det här nu, så jag riktade det här till Päivi än en gång. Att hur ser ni på det här att naturligtvis kanske företagarna vill att man ska ha så hög andel av Finveras borgen i det här lånet? Men vad avgör det här att ibland kan vara 50 och ibland kan det vara 80 för finansieringen? Sen, kan du öppna upp det där lite mer, Päivi? När är det 50 och när är det 80? Finns det där något generellt? Okej, det finns det där minsta delen är 10% och 10-30% då bankerna använder de här EUs egna såna borgensprodukter. Och sen det har, no, inte vågar jag säga om det har alltid varit det här 50, men så länge jag har varit jobbat här så det har alltid varit så det generellt det här 50% som har varit lättast att bevilja. Men under det här coronapandemin så det blev lite större, 80%, just på grund av det här att det fanns alltså störningar på den här finansieringsmarknaden. Och Finvera tänkte att vi skulle börja lätta den här finansieringen på något sätt. Men de här mindre caserna, lite över kanske ungefär
300 000 och under, då kan vi ta lite större risk och finansiera 80%. Men inte i regelbundet, så att det är nog också från fall till fall. Ja. Bra. Jag kan ju kommentera där att vi här på banken nog rekommenderar att man anhåller om så stor procent som möjligt och använder Finnvera. Det kostar lite i borgens provision, men bättre då att kanske hålla den här privata egendomen så långt som möjligt opantsatt. Och det kan ju hända sen om det blir något kniviga situationer, man behöver ett hastigt beslut, man köper någonting, en skylift på nätet och man behöver hastigt betala det inom 2-3 dagar, så då har man den där privata säkerheten man kanske har opantsat som man kan då använda. Så nästan bättre att man tar med Finnvera från början och inte använder alla sina säkerheter genast vid första finansieringen, och sen har man svårt sen att få ytterligare finansiering. Så. Sen om man också använder Finnvera, så den är så bra garanti för banken, så vi brukar dessutom komma lite emot sen i den här lånemarginalen. Så fast den där garantin kostar, så kommer vi lite emot i den här bankens lånemarginal. Precis så. Ja. Kolla med Pia här igen mellan varven. Finns det frågor från chatten? Inte nu. Inte nu. Vi fortsätter. Då fortsätter vi. Ja. En sån fråga tänkte jag ställa. Det här går till er båda, Päivi och Max. Finns det branscher som ni tycker är så hög risk eller av annan orsak väljer att inte finansiera? Så är rakt av. Den branschen funkar inte. Det kan vara etiskt eller... Alltså det finns nog vissa branscher vad vi inte får finansiera. Det där som sysslar med på något sätt med finansieringen eller försäkringar eller med porr. Och sen skogsbruk. Vad annat kommer jag inte ihåg. Vi har samma det där, kan vi tillägga. Tobak och vapenindustri till exempel. Bra. Lite från fall till fall förstås. Att här förstås under coronapandemin så var vi väldigt försiktiga med att finansiera nya restauranger. Men sen finns det vissa lunchrestauranger som har klarat sig väldigt bra under pandemin. Men sen sådana som har öppet kvällar och helgar kanske hade det väldigt tufft. Så att, men inte kan jag säga direkt att alla case ser vi på case by case så att säga, så att inte kan man utesluta, men som sagt det här som vi nämnde så är nu sådana som vi försöker ju vara ansvarsfulla i vår kreditgivning och inte gå in i sådana här vissa branscher. Ja, bra. Ja. Jag tänkte fråga sen, finns det här tidigare i historien var lite diskussion om det här att om man betalar tillbaka lån och man har Finnvera i borgen, om det börjar gå jättebra och man kan betala mer än vad man gjorde den här annuitetsplanen, hur funkar det i sådant fall om man har med Finnvera i borgen där? Är det bara att betala bort och det finns pengar på banken, eller hur går det till då om man har en Finnvera borgen i det här lånet? Åtminstone för oss så går det riktigt bra att bara betala bort. Vi tar inte helst några extra kostnader om man gör extra amorteringar eller för en förtida återbetalning. Om det är ett helt vanligt sån här Euribor-bundet lån. Sen förstås om det här lånet har fast ränta eller sånt, så då kan det komma tilläggskostnader. Men i princip så i vår bank kan man göra extra betalningar och betala bort det i snabbare takt. Det är helt möjligt. Och det minskar ju då både på de här räntekostnaderna för företaget och Finnveras provisionskostnader, så att vissa kunder gör det här. Det är helt okej. Och banken meddelar oss elektroniskt att nu får man avsluta Finnveras borgen. Ja. Bra. Då ska jag fråga en sån här ganska egentligen enkel fråga, men som kanske många av våra företagare eller blivande företagare inte känner till. Om jag är intresserad av att söka finansiering för köp av ett företag och jag vet att jag behöver en bank, och jag är också intresserad av Finnvera som kanske som en borgenär för mitt lån.
Hur gör jag i praktiken för att ni två ska hitta varandra och ska jag vara i kontakt med först den ena och sen den andra, eller hur ska jag göra? För bankens del kan jag säga att det går bra att vi för diskussionen här. Och sen om vi kommer till att nu behöver vi Finvera, så det här gör vi härifrån en borgens ansökan. Om det är riktigt knivigt case så då brukar jag ringa till exempel till Päivi och säga att nu har vi en sån här kund. Är du intresserad att vi träffar kunden? Och så håller vi ett gemensamt möte till exempel här på banken, eller så åker vi ut till kunden. För att just försnabba det här, att inte bli så att vi säger att kolla först med Finvera och så säger Finvera att har ni en bank som är villiga att finansiera ifall vi är borgen. Så för att slippa det där bollande så antingen träffas vi tillsammans eller så gör vi härifrån den där ansökan. Jo, det finns nog vissa case att kunden ringer till oss också och vi har en sån allmän diskussion. Så att, och sen efteråt, när kunden har hittat någon bank eller vet varifrån de vill fortsätta den här diskussionen, så vi träffas alla där. Bra. Jag tänkte sända lite åsikter från er sida att hitta ni, eller vet ni direkt att vad är de främsta orsakerna till att ni måste ha ett negativt beslut? Alltså vi kommer ju tyvärr in på de priserna och där ni ser som finansierar det här. Vad, finns det där något typiskt max man kan lyfta fram att kan vara typ orsak att ni vet att det här måste vi ta ett negativt beslut på? Finns det någonting vi borde lära oss av den erfarenheten ni har? No, det kan jag ju säga att ibland kan det vara så att säljaren vill ha ett jättehögt pris för sitt företag och köparen vill betala så lite som möjligt. Och vi försöker ju som finansiärer inte ta ställning till det där köpesumman, att vad är rätt, att är det för högt eller är det för lågt eller så vidare. Men vi ska räkna ut den här betalningsförmågan. Och ibland så då man köper ett företag kanske det är skuldfritt. Men då är det vår sak att se att hur ser det här företaget ut om man sätter in ett lån på 500 000. Det kan hända att det inte alls ser något bra ut, att det blir helt enkelt för tungt för den här nya företagaren att finansiera det med det upplägg som han önskar. Så det är ju vår kanske ska vi säga viktigaste roll att se till att de kan leva med den här finansieringen och att det också ska löpa smidigt. Så kanske för stor finansiering så kan vara den där orsaken. Sen är det också om man inte hittar den där egna säkerheten man kan sätta för lånet eller att man inte har den där självfinansieringsandelen eller att den är för liten. För vi önskar ju att man ska alltid ha en sån, att inte vi ska finansiera 100%. Så det är nog kanske de där orsakerna. Bra sagt. Ja. Bra. Okej. Har vi Pia frågor från chatten? Nej, de är väldigt blyga ikväll nu. Ja. Klockan blir också 7:30, till och med lite över redan. Jag har en sista fråga åt er, Max och Päivi. Köpa företag jämfört med att starta ett eget från noll. Ur en finansiär synpunkt, ser ni någon skillnad här om så att säga samma bransch, men ska jag starta från noll eller ska jag köpa ett företag? Om jag har de här två alternativen, hur ser ni på de här två ur er synvinkel som finansiär? Och där kan jag säga att om man köper ett företag så det där företaget har ju genast ett kassaflöde. Så det hjälper ju att genast man öppnar dörren första dagen så hoppeligen har man redan en kundstock och ett kassaflöde. Så det minskar ju risken just och det kanske lättare att räkna den här återbetalningsförmågan. Sen förstås om det där priset på företagsköp är alldeles för högt så kan det ju hända ibland att det är bättre att starta från början. Men det kräver lite mera uträkningar kanske. Och sen om man tänker just det där att man köper sådana affärsverksamheten så man har lite historia också så att man vet lite hur det här fungerar och hur mycket det lämnar och det är mycket mera uppgifter att börja fundera på den här framtiden. Så att på sätt och vis det är nog kanske lättare att köpa en sån fungerande
företag. Men det just som Max sa, att kanske det, om köpesumman är för hög, så kanske det är bättre att man grundar ett helt nytt bolag. Ja. Bra. Bra, då ska vi se. Sista chansen för publiken att ställa frågor kommer nu. Är det någon som har någonting ni undrar över? Nej, ser väldigt långt ut. Ja. Då tror jag det passar också bra med tanke på vår tidsanvändning att vi i detta skedet får säga ett jättestort tack åt Päivi Kinnunen från Finnvera. Tack. Och Max Kula från Kvevax Sparbank för att ni deltog ikväll och berättade om finansiering ur era synvinklar. Och ni jobbar ju väldigt nära tillsammans, så det var jätteroligt att ha er här. Och en riktigt god fortsättning på, jag vet inte, är det höst eller vinter? Ja, någonting där emellan. er två. Ja. Och tack, alla detsamma. Lyssnare. Tack. Ja. Vi vill förstås tacka allihop som har varit med här ikväll, och så får man också det här anta och se genom den här bandningen då i efterskott, och det här också om man hunnit följa med, och även det här en länk kommer att komma på e-post också och så vidare. Så då får vi också konstatera liksom att man kan också se på det här i efterskott om man har bättre tid då det här, och ringa oss då i efterskott om man behöver mera hjälp under det här resans gång. Ja. Och vi återkommer till våren, eller efter nyår i alla fall, med nya webbinarier, nytt innehåll. Men vi kommer givetvis att fortsätta att diskutera ägarskiften ur alla möjliga synvinklar. Alla möjliga synvinklar. Ja. Så vi önskar alla våra deltagare en riktigt god jul och ett gott nytt år. Ja. Hej då! Hej då! Tack, hej då. Tack, hej. Tack. Hej.